Jag heter Johan Wretman. Jag har bott I Provence nästan hela mitt liv. Faktiskt I den här byn, Mougins, dit min far flyttade när jag var 2 år gammal. Pappa hade ju känt byn Mougins länge. Och det har ju såklart att göra med gastronomi. Jag gick I fransk skola I byn faktiskt. Franska är mitt första språk. De flesta minnena jag har från den här platsen är kring just restauranger. När jag var 2 år gammal så hade bland annat Roger Verger, som är väldigt känd I Frankrike, han hade 2 krogar här. La Mondier med 2 stjärnor I Guide Michelin och Le Moulin de Mougins med 3 stjärnor. Och pappa var nära vän till honom. Ja, nu åker vi till Saint-Paul-de-Vence då, härifrån Mougins. Nu kommer vi in I den innersta delen av Saint-Paul-de-Vence. Så ni ser de här fortifieringarna. Och inuti här har man många små, charmiga små gränder. Här har jag sålt några byhus faktiskt. Nästan lika många gallerier som det finns hus. Man bor på etage 1 och 2 så har man galleri på etage 0. Så är det. Eller restaurang. Man behöver inte köra 5 timmar bil för att uppleva någonting annat. Att man kan ha den här kombinationen mellan sol, hav, stränder, men också berg och snö och skidåkning. Man har alltså skidbackar ungefär en timme härifrån. Man kan åka till Monte Carlo rätt så snabbt. Man kan ta sig till vingårdar. Alltså vi har verkligen, det är mångfalden verkligen. Allt möjligt finns. Så nu är vi I Antibes, så ser vi här hamnen med alla lyxjåter. Någonting som man förknippar rätt så ofta med Rivieran. Antibes är Rivierans andra största stad, just efter Nice. Det är en stad som har en stor mångfald med både en stor hamn, en gammal stadskärna, ett stort centrum. Man är I en miljö som är gammal, historisk, autentisk. Det är ingen konstgjord betongklump eller någonting sånt där. Det är en härlig känsla tycker jag. Ni är alla väldigt välkomna till Franska Rivieran.